blev räddad av polisen egentligen för att de släpade in mig i polisbussen och körde mig till sjukhuset. Hade jag varit liggande på backen där, det är förmodligen för blött. För att hela min skalle var helt spräckt och allting. Jag låg där och bara blödandes egentligen. Avsvimmad. 12 IFK-supportrar åtalades från början för misshandeln av Hammarby-supportrarna. Men bara 3 dömdes till fängelse och då för medhjälp till misshandel. Ingen har kunnat fällas just för att ha slagit med järnröret mot Daniel. Ännu drygt 2 år efter misshandeln är Daniel sjukskriven. Det här är ju en psykiskt ganska mycket. Alltså. Det är mycket mardrömmar. Mitt psyke är pajas ganska mycket. Man tittar alltid i vaxen 2-3 gånger. När det gäller fotboll så är jag hemskt vaksam vart jag går, hur jag går, vilka jag går med, vart jag är. Så man blir hemskt, inte rädd men tillbakadragen människa. Polisen ingriper mot huliganer efter ett av de många bråk som uppstår i samband med fotbollsmatcher. Och de som slås före och efter matcherna tas ofta av polisen. Det händer också djurgårdarna Alex och hans kompis Kim, 2 unga fotbollshuliganer. Om de förlorar så blir man ju förbannad under matchen. Då blir man ju typ sin aggression på något. Hur gör man då? Nej, då slåss man mest. Men hur går det till när ni slåss? Så att säga? Plockar ni någon bara eller gör ni upp? Eller hur? Ibland gör vi upp. Ibland stöter man bara ihop med några. Oftast blir det så. Hur slåss du? Jag slåss bara med näven oftast. Händer det att du använder tillhyggen? Ibland har jag tillhyggen. Flaskor och sånt ibland. Jag är med. Och järn, bollträ. Brukar det. Är du inte rädd för att skada någon? Jo, det är man ju. Man tänker inte på det just då. Man har adrenalin och pumpar i blodet. Så man tänker inte så mycket under tiden. Man bråkar. Så det påverkas oftast. Jag har druckit in. Så här, våldet är en del av upplevelsen alltså? Ja, inte jämnt då. Det är väl när mest när man blir sur. Och det, när det går dåligt för dem. Men om det går bra för laget, då slåss du inte då? Jo, borta matcher bråkar man mest på. Men inte så mycket. Det är väl när de möter AIK och Bayern som jag bråkar hemma. Även fast de vinner. Säkerheten kring fotbollsmatcher är ett av Lasse Erboms bekymmer. Och han tycker inte om att det finns de som slåss i Djurgårdens namn. Man blir oerhört ledsen och besviken. Därför att samtidigt vet man att idag som det vinklas de här problemen så drabbar det även den förening man representerar. Och det gör givetvis oerhört ont i ens hjärta att det här pågår. Lokala stormen, folk sprang in i restaurangen och mötte polisen där inne. Och så var det ett timmerbråk. Så hela restaurangen, det är en övervåning här inne också. Så övervåningen också åkte dit, det delar av köket. Så det var ett riktigt stort bråk. Så jag vet hur många poliser kan ha, närmare 60-70 poliser kanske var med. Det blev ett våldsamt slagsmål mellan polisen och ett gäng fotbollshuliganer på den här restaurangen på Sveavägen i Stockholm en sommarkväll för 4 år sedan. Ola var en ökänd slagskämpe och en av ledarna för en hårdför grupp djurgårdare, en så kallad firma med 150 medlemmar. Våldet var deras stora intresse vid sidan av fotbollen. Jag mötte Djurgården AIK på Råsunda och man sitter på pub och laddar upp och så åker man iväg, så kommer det ett stort gäng AIK-supportare, då smäller det. Det är ingen snack om den saken. Sen om någon fick tag i någon käpp eller kastade någon sten eller... Mest flyger man på varandra och slåss utav helvete, var det så? Den här hatet till andra klubbar, det kommer fram väldigt starkt när man blir så sammansvetsad och sådär. Man äger upp varandra och då smäller det helt klart. Ola och hans gäng har skingrats och lagt av, men fotbollshuliganer slåss ännu. Här vid Råsunda stadion i Solna i maj 2002. Ridande poliser angrips med plankor och andra tillhyggen. Både poliser och hästar fick skador.
De som slåss tillhör den minoritet av fotbollssupportrar för vilken fotboll ofta är en förevändning för att få bråka. En del av dem är organiserade i firmor. Det är sådana här våldsverkare bland fotbollsfansen som supporterpoliserna närmast inriktar sig på. Vi brukar kalla dem för risksupportrar då. Mm. Och om vi pratar om den här firmaverksamheten som gärna då vill döpa sig till något namn för att få en bekräftelse, så beror det ju på vem man pratar med. Vissa vill ju vara med i den här företeelsen och hävdar att man är med. Och om vi pratar kanske den inre kärnan, de anser kanske inte att de här är med. Så att det är ju ingen medlemskap eller sånt där, så det är väldigt flytande. Så att... kan åka i minibuss och bo på hotell och liksom, vi sköter oss, det är inga som helst problem. Men... sen i samband med matcherna så kan det bli trubbel då. Och så polisen, de börjar väl och de börjar kolla upp oss helt enkelt. Och vad heter det? När man kartlägger heter det. De börjar kartlägga oss och sen, för det såg jag fort att polisen började komma efter oss när vi åkte på matcher och sådär. Och de grep oss ibland så där, vissa just bara från våran förening då. Hur är de här firmorna organiserade? Ja, det är ju ett kompisgäng kan man säga som träffas, dricker öl och sen vet jag inte varför man har den här typen av agerande, att man måste då hävda sig på något sätt och boxas mot likasinnade andra lag då. Kompisgäng är kanske en mild beskrivning av firmorna. Firmorna är fotbollshuliganer som är organiserade i en sorts kommandostyrkor med våld som målsättning. Firmorna finns i utkanten av storstadslagens supportergrupper och medlemmarna håller sig ofta för sig själva och arrangerar till exempel egna resor till bortamatcherna. Ofta slåss firmorna med firmor från andra fotbollslag, slagsmål som kan vara mycket blodiga. Men även hot mot spelare, tränare och journalister förekommer. Lojaliteten är total. Den som skvallrar blir misshandlad. En person som inte vågar framträda öppet säger så här om hur farliga firmorna är. Man har gått stadigt på fotboll och liksom sett det här, då förstår man att det här är ingen man muckar med. Muckar man med en, muckar man med alla. Och då ligger man i backen ganska snart. Det här är fan allvar. Jag menar, alltså, de behandlar människoliv som maffian. Det här är ingen du bara vänder ryggen. Antingen en gatsten i huvudet eller också sänker de en från Norrmälarstrands kajkant. Polisen, de har inte en chans mot de här. Firmorna är för bra organiserade för dem. De här bråken är ofta organiserade som gammaldags dueller. De olika huligangrupperna kommer i förväg överens med sina motståndare om tid och plats för slagsmålet. Man ringer varandra, man byter telefonnummer och man har varandras telefonnummer och ringer och hetsar varandra och kommer överens om tid och plats, och det är lite katt och råtta lek med den biten. Och så ringer varandra, stämmer träff och sen så för att slåss? Ja. Att våldet har ett värde i sig, det visar inte minst de här bilderna. Den här filmen kan man köpa på en nazistisk hemsida på internet. Domaren Anders Frisk sparkas brutalt ner under en allsvensk match på Stockholms stadion. Den som sparkade var en hårt kriminellt belastad Djurgårdssupporter som kallades Terror Tommy. Han dömdes för misshandel och har senare också avtjänat fängelsestraff för bland annat rån, grov stöld och häleri.